Vi har precis avslutat ett seminarium i Board Talks-serien. Den här gången som ett samarbete mellan Nasdaq och Hannes Snellman som har stått som värd för detta event. Mycket framgångsrikt och uppskattat. Stort antal besökare som ställde många frågor och var väldigt intresserade. Det här seminariet har handlat om det så kallade Hoylu-ärendet. Mattias Friberg som är advokat på Hannes Snellman. Kan du säga några ord om vad ärendet handlade om och varför det är så intressant? Absolut. Ärendet handlar om ett bolag, Hoylu AB, som är noterat på Nasdaq First North Growth Market. Och 2017 ingick man ett samarbetsavtal med en ny stor kund. Och informationsgivningen i samband med det ärendet blev inte riktigt i Finansinspektionens tycke. Så att man hade synpunkter på informationens innehåll, främst då i frågan huruvida man är tvungen att namnge motparten eller inte. Och även hur snabb man var att offentliggöra detta. Och ärendet är intressant att titta på och jämföra med tidigare ärenden från börsen, därför att detta är första gången som Finansinspektionen fattar ett beslut där de ålägger en sanktionsavgift enligt den nya då, eller relativt nya marknadsmissbruksförordningen. Mm. Och det är ju en jätteintressant aspekt för att Finansinspektionen har ju fått den här, inte bara möjligheten utan faktiskt skyldighet att ta ställning till alla ärenden som börsen och marknadsplatserna hanterar och ta ställning till om en åtgärd som har vidtagits faktiskt är tillräcklig eller inte. Men det här var ju första gången som du är inne på som FI faktiskt satte ner foten och vidtog eller fattade beslut om en sanktion som då gick utöver vad som tidigare hade hanterats. Det här ärendet innehöll ju flera aspekter och det var flera överträdelser som lades emittenten till last. Men en av dem, och den kanske mest principiella, det gällde ju, som du också nämnde Mattias, huruvida man skulle vara tvungen att ange motparten i just den här situationen, men som ju naturligtvis är viktig för andra emittenter att förstå och kunna förhålla sig till. Vi har med oss Anders Elgemyr som är managing partner på Carlsquare. Och kan du ur ett investerarperspektiv säga några ord om när man faktiskt behöver ha information om vem kund eller motpart är i en affärshändelse och när man på annat sätt tillgodogör sig information som man behöver som investerare? Alltså man kan ju tycka att man alltid skulle vilja ha den informationen, men man måste ju också väga det mot företagets eget intresse. Och det är väl där jag tycker att det blir lite absurt i det här fallet. För att jag tror inte att det är någon som skulle handla upp den aktien 10 öre mer eller mindre beroende på vilken som var kund i det här fallet. Och i väldigt många fall så är det så att det är väldigt viktigt för kunden att inte bli avslöjad. Om det kan vara 2 års utvecklingstid som ligger framför, då kanske man inte vill berätta att jag har valt den här leverantören. Utan då vill man hålla hemligt för sig själv för att inte avslöja för konkurrenterna. Mm. Så jag skulle nog säga att i alla fall vill man alltid veta kundens namn när man är investerare för att det är kul att veta. Men i det här fallet så i väldigt få fall så har det egentlig betydelse. Visst finns det fall där det absolut har Apple lägger en stor order. Självklart är det intressant att det är just Apple som gör det. Men annars är det ju undantagsfall tycker jag. Och reglerna ställer ju krav på att man kommunicerar sådan information som en förnuftig investerare skulle lägga till grund för åtminstone en del av ett investeringsbeslut. Så att det ska ju handla om information som man inte bara av nyfikenhet tycker att man vill ha del av, utan som faktiskt behövs för att kunna bedöma affärshändelsen. Alltså, ska man vara krass så finns det ju väldigt många olika sätt man kan handla aktier på, men man kanske ska ta fasta på att det är kassaflödena som man ska titta på, de långsiktiga kassaflödena. Är det någon skillnad om det är företag A eller företag B som lägger orden? Ja, det är ju storleken och kanske den så att säga, långsiktigheten i orden och sådana saker som man gör. Kan man beskriva det på ett förnuftigt sätt då, så borde det rimligen räcka tycker jag. Och i vissa situationer så kommer det finnas möjlighet att beskriva en affärshändelse på andra sätt än att namnge motparten. Men vi vet också att i många situationer så krävs det, som praxis ligger idag åtminstone, att man talar om vem motparten är i en affär eller kunden i en viss transaktion. Men där pekade du och din kollega Kristoffer Seidak, Mattias, på att det är viktigt att man förbereder sig och är väl insatt i sin avtalssituation och ligger på förhand även när det gäller kommunikation, eller? Ja, det är vår erfarenhet att detta är ju en fråga som dyker upp och kanske framförallt för mindre bolag. Att ett motstånd från den motpart man har ibland att bli namngiven.
Men vår erfarenhet är åtminstone att med framförhållning och lite pedagogik så brukar det här lösa sig. Det vill säga ta upp den här frågan i god tid med motparten. Se till att du har en bra utformad sekretessbestämmelse med ett adekvat undantag. Och ge möjlighet för motparten att titta på det du tänker offentliggöra, hur de beskrivs, så att de kan hantera sin kommunikation också på den sidan, både internt och externt. Mm. Ja, i vanlig ordning så är förberedelser, ordning och reda viktigt för att lyckas göra rätt i slutändan. Vi hade också vid det här tillfället med oss Magnus Schmauch från Finansinspektionen och Karin Idén från Nasdaqs bolagsövervakning som beskrev den ordning som tillämpas marknadsplatsen och Finansinspektionen emellan för att hantera och bedöma ärenden. Och vi tror och hoppas att deltagarna fick med sig mycket information och fick bättre begrepp om hur saker och ting hanteras och grunden till de beslut som fattas. Man behöver inte tycka om och instämma i precis alla delar, men vi hoppas att mer information ger bättre förutsättningar att tillämpa reglerna på ett bra sätt. Så jag vill rikta ett stort tack till er båda som var med och bidrog med era erfarenheter och kunskaper till att deltagarna fick med sig värdefulla kunskaper härifrån. Och att vi förhoppningsvis hjälpte dem att bli tryggare i att tillämpa reglerna på ett bra sätt.